Hej, välkomna till dag 6 i min lucka. Eller lucka eller julkalender i alla fall. Idag så tänkte jag att jag ska visa våran trädgård. Mamma har varit jätteduktig, eller jätteduktig och satt ut massor med fina lysen, jullysen och så. Det är jättefint där. Så ni ska få se hur det ser ut. Så det tänker jag att ni ska få hänga med på nu. Så vi kör! Våran trädgård ser ut. Visst är det fint? Jag tycker det är jättefint. Speciellt när det är lite mörkt och då är det jättefint. Det lyser upp så mycket. Det tycker jag är jättefint. Och det är så fint nu när snön har kommit också, då är det extra fint. Så att jag tycker det är jättefint och ja, jag älskar ju saker som lyser. Men det, jag tycker det är fint. Ja. Men som sagt, det här var dagens julkalender och jag hoppas att ni uppskattar den jättemycket. Ni kan tumma upp den här videon om ni vill. Ni kan kommentera här nere vad ni tycker om min julkalender så här långt. Ja, så hörs vi imorgon igen. Ni får ha det så superbra tills imorgon. Hejdå, puss puss.